God morgon. Jag är så trött. Jag tror nog Nicka säger det på mig. Vi har ju vår lilla granne som inte är den skarpaste kniven i lådan. Som har fester och hon tror ju att det är okej att ha en nattklubb i sin lägenhet liksom. Så ja, jag somnade jättesent. Sebbe har ju semester nu och jag har liksom fortfarande inte vant mig vid att vi ska vara hemma båda två i 4 veckor tillsammans. Det är fortfarande jobbigt för att jag tycker om att vara hemma själv och liksom att det är tyst och det är bara jag här och ja, det är bara fridfullt och härligt och jag kan göra vad jag vill och sånt här. Han ligger ju och sover. Och jag vill inte väcka honom. Men jag vänder mig väl om några dagar. Men jag tänkte att eftersom jag inte kan springa runt och göra massa ljud och så här. Så tänkte jag att jag ska börja rensa i kylskåpet. För att i kylskåpet så kommer ju liksom vi behöva ha allting. Vi har beställt smörgåstårtorna nu. Så de behöver ju stå där inne sen när vi har hämtat dem på lördag. Tårtan behöver stå där inne. All annan mat. Så att jag tänker att jag ska bara så rensa kylskåpet. Och göra plats. Och sen så har jag en liten tanke på att kanske det som står i kylskåpet nu. Att vi får sätta det i vårt minikylskåp. Så att vi bara har liksom dricka och mat där. Det blir lite bättre i alla fall. Vi hade några grejer som det var så här pyttelite kvar av som är lite gammalt och så. Som jag slängde och försökte sortera ihop det lite bättre. Där står matlådor och sånt. Det behöver vi äta upp. Vi lagade mat igår tillsammans. Så då gjorde vi liksom mat så att vi har till och med fredag. Är jag jobbig? Nej, nu blir det för mycket. Nu blir det för mycket. Sån himla otur. Vi kopplade ur vår robotdammsugare för ett tag sedan. För vi behövde uttaget och sen har vi glömt att sätta i det. Så nu har den stått och så här laddat ur sig. Så det är inget batteri i den. Så nu kan jag inte dammsuga här inne. Det var ju lite tråkigt. Men jag har gjort allt sånt här grovjobb liksom. Tagit av allting, tagit upp så att det bara är till att köra här sen. Nu är man ju gammal. Jag var inte gammal, Vi ska ju gå och se Barbie-filmen på bio. Så jag ska ta på mig lite kläder. Så en rosa blus
dagen i ära. Visserligen har jag en annan rosa blus. Jag är bara lite osäker på om den här passar eller inte. Det är en ganska liten storlek. Den är ändå ganska passande så här skrikrosa. Man måste ha rosa på sig när man ska gå på Barbie-filmen. Så jag bara till och med tas fram sin rosa tröja då. Här går outfits. Fint. Flexa klockan. Vi ska bara snabbt in på normal och köpa lösögon för Hansa. Filmen var bra, helt klart värt att se. Jag tycker inte om att gå på bio egentligen. Jag blir alltid medtvingad för att Sebbe älskar att gå på bio. Och så går jag med på att följa med om han köper snacks till mig. Jag gillar liksom bara inte den här grejen med att man ska sitta och se på film med människor man inte känner. Jag vill gärna sitta, eller helst vill jag ligga i min säng och kolla på film. Här kommer en som klättrade på mig. Har du saknat mig när jag var borta? Har du det? Vad har ni gjort när vi var iväg? Har ni sovit? Ja? Har ni det? Har du sovit? Men filmen var bra i alla fall. Så om ni inte vill se den på bio så ser den när den liksom kommer ut, så man kan se den på streamingtjänster och sånt här. Jag vet inte om vi båda två ska åka eller inte, men vi måste handla cider och öl och det ska vi göra på båten, så vi får se hur vi gör imorgon om vi båda åker. Egentligen hade vi typ behövt det, för att jag tycker lite synd om Sebbe om han ska åka själv, för att det kan vara lite svårt för honom att bära alla grejerna själv. Så vi får nog åka tillsammans. Vi får se imorgon hur vi gör. Här ser ni någon som har gett mycket tandvärk. Men vi hade en liten slö morgon. Jag det har inte blivit jättemycket bättre efter alla värktabletter, men lite. Men vi är på väg till båten nu i alla fall, och så ska vi handla cider och öl. Det är såna här vi ska ha i alla fall. Två flak cider och ett flak öl, tror jag det är. Ska ta helvete vad det låter här alltså. Vi är i land. Sebbe står här precis utanför centralen med flaken. Alltså vi fick parkera på en annan del av stan typ. För att här var verkligen full kaos. Här fanns inga platser. Vi var fast i det där parkeringshuset i 40 minuter bara för att försöka komma ut. Jag måste hämta bilen. För vi orkar inte bära dem så långt. Här har vi våra inköp. Det blev öl, Mariestad, sen så blir det cider, päron och sån här vildbär. Man är inte på hugget idag, men nu så ska jag börja baka. Jag tror jag ska börja med att göra marängerna i alla fall, för att de skulle så här stå och svalna inuti ugnen. Så tänker jag göra dem först bara. Här var en som slängde sig. Vårt kök är kaos, men skitsamma. Jag kan inte städa nu, jag vill göra mina maränger. Men jag ska liksom så här filma det till min sån här bak- och mat-instagram. Så jag har ställt upp här lite. Det är det här receptet som jag ska testa att göra. Och här har vi min läsk som jag inte drack upp igår när vi var på bio. Jag har gjort maräng innan ju, när jag gjorde den här Pinocchio-tårtan. Men det var ju sån här fransk maräng. Det här är schweizisk maräng. Och den ska alltså blandas i värme. Så vi får se hur det här går, om det blir bra eller om jag misslyckas. I hope you guys suck right now.
Charles had put him in the front seat of his own bed, so I was like, there's no room. Alltså jag lyckades tappa ut dessa chokladsmet över hela golvet. Gud vad bra. Det var faktiskt inte så svårt att städa upp. Hallongrottorna är färdiga. Mina maränger är färdiga. Alltså jag är så nöjd att jag lyckades med det här. Och nu håller jag på med kladdkakecookies. Det var det jag tappade lite på golvet. Men de skulle stå stena lite i kylskåpet först, så... Nu har jag lite såhär paus. Jag skulle göra kolakakor också. Men jag tänker typ att det behöver jag inte. För att det är redan väldigt mycket grejer. Och jag har inte riktigt plats till allt ändå. Så jag kanske tar och skippar kolakakorna. Jag tänkte visa hur cookiesarna blev också. Här är de. De ska bara... stå här och svalna nu. Hejsan! Hejsan katten! Vi har även så här provsmakat alla kakorna. Vi tog en av varje. Så jag har tagit en liten smakbit för att se om det liksom blir gott. Och sen fick Sebbe resten. Så han också kunde säga vad han tyckte. Och vi alla tyckte att allting blev gott. Marängerna blev inte så goda som jag hade tänkt mig. Men jag använde heller inte ett choklad som är så här. Jättegott. Jag använde bakchoklad. Jag skulle köpt alltså ett gott choklad. Ja, jag får tänka på det nästa gång när jag ska göra maränger. Här är lite kaos i vårt vardagsrum just nu. Men här har vi lite stolar. Vi har ännu fler stolar. Vi har borden. Men det vi ska göra är att vi ska ta bort soffan. Man kan liksom så här montera ner den typ. Och göra den i olika delar. Och så ska vi sätta in den på kontoret. Så... blir liksom hela den här ytan öppen och så ska vi ställa ut 4 bord så är det liksom sittplatser till alla. Den här avdelningen tänker vi att vi ska ha buffé här och sen så ska vi ha bar här. Alltså jag tror inte det kommer bli trångt i alla fall, för det har jag varit lite så här rädd för eftersom det är vår lägenhet, men alltså det här rummet är stort och ja, jag tror inte man kommer uppleva det som trångt. Vi får se lite sen när vi har satt upp allting. För att då kan det vara att det tar mycket mer plats än jag tänkt mig. Men alltså jag orkar inte göra mer idag. Jag är så fucking trött. Alltså jag trodde inte ens att jag skulle orka baka idag egentligen. För att jag, ja, alltså jag har varit så seg hela dagen. Mest för att jag har haft så mycket tandvärk. Och sen så tog liksom hela båtgrejen så mycket längre tid. Jag hade egentligen velat att vi skulle åka på kvällen, för att det är inte så mycket folk som åker på kvällen liksom så här mitt i sommaren, ändå ganska fint väder. Alltså det är så många som turar och åker över till Helsingör och sånt, men Sebbe ville gärna göra det innan idag. Och ja, då var det ju liksom mer än vi två som skulle på båten. Riktigt så långt hade inte han tänkt. Men det funkar ändå. Vi löste det. Det tog bara lite längre tid än vad vi tänkte. Men sen var det också bra för att vi hade sagt till mina föräldrar att de ska parkera på centralen på lördag. Och nu märkte vi att det är så sjukt mycket folk. Alltså vi har typ bara parkerat där på kvällen och då har det typ inte varit någon. Så det var ändå bra, för jag skrev till mina föräldrar att ni ska nog inte ställa er där, för vi har stått i kö i liksom 40 minuter. Så jag skickade en bild på kartan där vi parkerade idag. Till Hebbe. Så att de kan ställa sig där. Och så skrev jag att det tar typ 10 minuter att gå till rådhuset därifrån. Så att de typ vet. För att det är svårt att hitta parkering i Helsingborg. Alltså i centrum. Det finns typ inga parkeringsplatser. Men idag blir det inte jättemycket mer gjort. Så vi ses imorgon. Den är inte eller? Ja. Simmi! Ska jag behöva lyssna på det resten av mitt jävla liv? Ja, jag ska behöva lyssna på dig. Så. Ja, det är fantastiskt skönt att göra det. Nej! Men
min ljuva stämma varje dag. Nu har vi handlat nästan allt till bröllopet. Det enda som är kvar är bär till tårtan. Vi vill inte köpa det idag, utan vi tänker att vi köper det på lördag när vi ska hämta smörgåstårtorna. Även då is och vindruvor. Men allt annat ska vara köpt nu om vi inte har glömt någonting, vilket är mycket troligt. För det brukar vi göra. Men vi köpte läsk, ännu mer läsk och så här tonic man kan blanda med. Sen här har vi massa till tårtan, cream cheese och grädde, socker, margarin, ägg. Lite soltorkade tomater till salladen. Sen så köpte vi lite marmelad till ostbrickan. Sebbe kom på det att vi kunde ha lite skärk också. Så vi köpte lite sånt. Vi köpte lite olika ostar, sallad, lite korv, pesto till salladen. Så får vi se lite hur vi gör. Jag tänkte att vi skulle ha liksom så här ostbrickan och skärkbrickan till liksom maten. Men det beror lite på hur tidigt vi kommer tillbaks hit. För då kanske vi ställer fram det innan så att man typ kan småsnacksar på det innan istället för maten. För alla gäster är inte här från klockan 4. Så vi får se lite hur vi gör det. Vi får packa in allt det här och sen så tänkte jag typ att jag nog ska börja typ koka pastan och sånt så att det är färdigt. Jag ska snabbt ner i källaren. Vi har en sån här typ champagneskål som jag tänkte att vi ska ha och ha is i och kyla, dricka i. Inte så lätt att hitta grejer. Hur inte? Jag kunde inte hitta den i källaren, så då måste den stå här uppe någonstans. Men jag har för mig att jag bar ner den. För att den stod här. Aj. Den stod här inne innan. Men vi har ju ingenting kvar på hyllorna här. Så. Är den här kanske? Alltså hur blir man av med en typ sån här stor skåljävel i rostfritt stål? Det är ju frågan. Här är massa skit. Den är fan inte där heller. Vi är även av med en till grej och det är fjärrkontrollen till tvn. Vi kan få att det hittade någonstans. Jag har kollat under soffan nu. Kan inte säga någonstans. Vi kan ju så här öppna våra så här sidogrejer och så här uppåt. Där var ingen fjärrkontroll. Men jag ska typ flytta undan här lite och börja bygga upp baren. Alltså detta bordet är så satans tungt. Gud. Jag satte fram det lite så här bara för att jag ska se hur mycket plats allting tar. Så jag tänker inte att all läsk kommer att stå framme för att det som liksom inte är öppnat kommer att stå i kylskåpet, i det andra kylskåpet. Men vinet ska ju stå framme här. Dessa tänker jag vi lägger här under så man kan fylla på kylskåpet bara när det tar slut. Sen här tänkte jag att vi ska ha typ så här. Jag tog en sån här ishink som vi ska ha här och typ så här lite citron och sånt så att man kan
använda det till att blanda drinkar. Och sen så ska vi även, jag tror typ vi sätter alkoholen typ på kylskåpet eller någonting. Och sen här på detta bordet, jag tror kanske vi får göra det stort. Och så ska vi liksom ha maten där och sen tårtan och sånt där. Tror du det blir bra, Selma? Tror du det blir bra? Selma är inte nöjd över det här. Nej, det skulle bli fest nu igen. Det är fest varenda helg. Inte kul. Egentligen skulle vi vänta med att ta ner soffan och sånt här tills imorgon. Men alltså jag har ganska mycket att göra imorgon. Jag ska ju baka tårtan och typ fixa all mat och sånt. Så jag känner mig lite så här småstressad. Så vi tänkte att vi monterar ner soffan nu och sätter ut den på balkongen och i kontoret. Nu, vänta! Kolla så stor plats här är. Men jag har startat robotdammsugaren nu. Den ska få dammsuga matta. Jag ska sen försöka få bort det här. Det var det som var under soffan. Torka av golvet. Jag ska damma allt här. Nu är det helt färdigt. Vi körde 2 långbord. Det är typ det jag tänkte att jag ville ha från början. För att jag tänker att det blir lite trevligare. Och så har jag satt ut stolarna. Imorgon så måste vi bara köpa möbeltassar. Sebbe ska sticka och göra det. Så att vi har möbeltassar till alla stolarna. För att vi vill inte dra sönder golvet. Och sen så har jag satt ut stolarna lite så här. Lite olika. Så att det liksom är lite blandat. Så att det inte... Det ser så konstigt ut att det är olika stolar. En annan sak som jag har gjort idag, det är att jag har fyllt vattenflaskor med lite vatten. Såna här, vi fick låna några av mina föräldrar också. Som jag liksom hällt lite vatten i och så fryser de så här så att det blir liksom en isklump i. Och sen så på lördag så tar vi fram och fyller på med vatten. Och sen så ska ju dessa liksom stå framme på bordet, tänkte jag. Typ en eller 2 eller 3 flaskor på varje bord. Så att där står vatten som man kan ta om man vill ha vatten. Och så håller det ju liksom så kallt mycket längre. Idag ska jag börja baka tårtan. Och jag börjar redan nu på morgonen. Jag misstänker att det här kommer ta lite lång tid. För att jag ska ju använda såna här runda former. Men jag har bara en. Och sen så fick jag låna en. Men som jag sagt innan så ska jag göra den här Pinocchio-tårtan. Som jag gjorde på midsommar. Det är Camilla Hamids recept. Jag ska hennes recept. Jag ska göra om det lite för jag ska ha i vaniljkräm också. Och då ska jag göra hennes vaniljkräm. För den är också jättegod. Nu är första satsen färdig. Så det blir liksom botten. Sen så kan vi se om jag behöver göra... Alltså jag tror bara jag behöver göra en till. Så att jag liksom gör dubbla receptet bara.
Jag har lite panik över tårtan för alltså vår ugn suger, där är något fel på den. Man kan aldrig följa liksom graderna och hur länge en kaka och så här ska vi inne. Men alltså jag har haft lite mer värme än vad de ska ha och de var inne i 10 minuter längre än vad de skulle. Och de är inte färdiga, så jag är lite så här rädd att de har blivit misslyckade. Så jag ska snart åka och köpa möbeltassar. Alla tallrikar och glas är utsatta nu. Inte alla glas. Eller? Nej, inte alla glas. Jag blir inte färdig med det. Men tårtan blir klar. Men så långt har jag kommit i alla fall. Sen så tog jag ut tårtan nummer 2. Och denna blir jättemycket bättre. Det blir alldeles för tjockt lager av maräng. Denna gången tog jag bara halva marängmängden på. Och då kunde allting bli färdigt liksom. Men de här blir skitdåliga. Alltså den här är liksom inte färdig. Och det kommer liksom inte gå att få loss den från pappret. Så de här 2 får vi slänga. Och så behöver jag bara göra själva sockerkocksdegen typ. Och så har jag maräng kvar här. Och så får jag göra 2 till. Jag kom på att jag har glömt bort att limma den här. Denna hade jag ju på min möhippa och sen den här har jag bara. Jag tänkte att den passar. Jag har inte riktigt bestämt mig om jag ska ha slöjan eller inte. Vi får se hur jag känner imorgon. Men jag ska i alla fall limma på den. Så jag sätter den i mitten. Vi får se hur det blir. Om det inte blir bra så får jag bara skita i det. Vi ska köra till Maxi. Köpa blommor. Jag tänkte att jag ska gå upp 6 imorgon. Och jag tänkte att jag börjar dagen med att duscha. Och tvätta håret. Och fixar allt sånt. Sen ska jag styla håret. Alltså gud vilken knuta jag har fått här. Och sen så tänker jag att jag ska göra typ pastasalladen och så. Behöver baka bullar. Så jag får också påbörja. Jag tror att jag ska locka håret. Så ska jag locka håret och sätta upp det i så här pins. Och så får det sitta i flera timmar liksom så att det håller länge. Jag tänker att jag typ när vi åker och hämtar maten så ska jag ha håret så. Så jag inte tar ner det förrän precis innan liksom. Ja, vi måste förbereda allting så att det är något sånär färdigt innan vi sticker. Vi behöver, alltså jag har inte ens kollat när bussen går för att vi ska ta bussen dit. Ja, det är inte ens lönt att försöka ta bilen för det finns ändå inga parkeringsplatser. Så ska vi vara där lite innan och så. Vi tror att vi vill ha en sån där bukett. Här var mycket mer blommor idag än senast jag var här och kollade. Så typ en sån och sen sånt där vitt. Jag köpte en sån här på Maxi som jag tänkte äta. Varför gjorde du det? För att du inte har ätit idag. Ja. Dumt. Nu ska jag blanda ihop fyllningen som är till den här knockytårtan. Men jag har ju tänkt så här att jag ska inte direkt använda den här som fyllning. Jag ska ha lite i som fyllning. Men majoriteten ska jag använda för att lägga runt om tårtan och ovanpå. Så det är 600 gram färskost.
Det är inte lite. Men jag tänker att jag bara blandar ihop det så här i en skål. Så är det klart till imorgon. Så bara jag vispar ihop det lite snabbt imorgon. Så att det får lite bättre konsistens. Så blir det lättare imorgon när jag bara ska liksom bygga ihop tårtorna. Vet du vem de ska ha i... vad heter det? I korv. Nej. Nicki Minaj. Okej. Nicki Minaj ska ha en gubbe i korv. Hon kanske spelas på. Jag vet inte. Ja, det gick jag. Ja. Ja. Nej! Tova för fan, du tappar citronen! Jag vet inte. Satan. Nej, inte en gång till. Det var ju fan också. Ja, du inte en gång till. Jo. Nu har jag satt ut alla buketterna så här så att vi ser hur det blir. Så ska vi bara ställa dem i köket över natten så att inte katterna välter allting och äter upp det. Det som är kvar att göra idag typ är att plasta in tårtorna och sätta in dem i kylskåpet. Jag tänkte bara så här berätta lite vad jag tänkte göra typ i skönhetsväg. Jag orkar inte filma allting för att alltså helt ärligt jag mår skit. Jag har mens och när jag har mens så mår jag skitdåligt för att jag har extremt ont hela tiden. Och just nu så är jag även förstoppad. Så det är inte jättekul just nu. Så jag försöker bara få allting gjort även fast jag egentligen bara så här hade velat lägga mig i sängen och gråta typ. Jag ska raka ansiktet. Jag ska även busa mig nu ikväll. Så då vill jag liksom ha rakat och gjort peeling och allt sånt där innan jag lägger på det. Vi kommer även på nu att vi har för lite bestick. Jag trodde verkligen inte det för att vi har så sjukt mycket bestick men tydligen inte så många. Sebbe ska åka till IKEA. Så fort de öppnar imorgon. Något som jag också ska göra i ansiktet att göra en peeling. Jag tycker om att göra det innan jag lägger på brunutan sol och då använder jag sån här jag kan visa. Det kommer ut så här i ett litet pulver typ, små kulor. Sen så tar man vatten på och bara löser upp kulorna så att det blir ett skum. Och så tvättar man bara ansiktet så här med det. Så är det en enzympeeling som tar bort så här död hud. Så att man inte ser så jävla torr ut. Vi får se hur mycket jag hinner filma imorgon. För att det blir ju lite stressigt. Vi har mycket att göra. Jag tror inte det kommer att finnas så jättemycket tid över till att filma en massa och så. Så ja. Vi får se hur mycket det blir. Vi hörs imorgon. Jag har inte sovit någonting i natt. Jag är ju fortfarande förstoppad. Jag har så jävla ont i magen. Och jag kommer må skit hela jävla dagen. Jag kommer inte orka göra någonting. Alltså jag får inte Ida Weiss brun utan sol att fungera för mig. Den blir liksom bra här uppe. Här ser det bra ut. Men
den vill inte fastna på mina ben. Och jag förstår inte vad problemet är, för att jag har aldrig någonsin haft det problemet med en brun utan sock tidigare. Det enda stället det fastnar på är precis vid knäna. Där blir liksom så här en brun fläck. Och sen så blir det så här jättefläckigt på mina fötter. Men där fastnar liksom ingen färg på resten av benen. Så nu har jag gjort så att jag tog min sån här Dove, sån här gradual tanner. Och jag smörjde in benen med den. Nu ska jag börja sminka ögonen lite, för att alltså, det börjar bli väldigt ont om tid. Så jag tänkte jag gör ögonsminkningen färdig, för jag ska hålla på med glasögon och sånt, och det tar ju lite tid. Och sen så gör jag basen. Vad fan är den? Ja. Så gör jag basen sen. Sebbe är i alla fall iväg nu och köper bestick och laxeringsmedel. Jag ska testa sådana här som är typ så här direktverkande, som ska fungera efter 15 minuter. Och förhoppningsvis så blir det bra efter det. Jag har ju en video här på min kanal där jag visar eller där jag provsminkar mig. Och det är liksom den sminkningen jag tänker att jag ska göra idag. Så om ni vill veta liksom hur jag sminkar mig, så kan ni kolla på den videon. För att jag kommer göra i princip samma sak som jag gjorde i videon. För att jag blir väldigt nöjd med den sminkningen. Så jag tänker att det är den jag vill ha idag. Smörgåstårtorna är hämtade. Det var väldigt snabbt och smidigt faktiskt. Och vi köpte vindruvor och bär. Nu ska jag hem ta laxeringsmedel. Och sminka klart mig. Och Sebbe ska typ städa och fixa till katterna och sådana grejer. Hej Sebbe. Så här blev mitt smink. Det är helt klart. Mitt hår blir inte så fint, men skitsamma. Här är våra outfits. Med våra soppor som vi ska gå och slänga. Och så ska vi ta bussen till rådhuset. Hallå. Tova Brobeck. Vill du ta denne Sebastian Egonsson till din man att älska honom i nöd och lust? Ja. Vill du, Sebastian Egonsson, ta Tova Brobeck till din hustru att älska henne i nöd och lust? Ja. Då, om ni tänker byta ringar. Tack. Nej, det är fullständigt frivilligt, så det behöver ni inte. Nej. Jag förklarar er nu för äkta makar. När ni nu går ut i livet och åter till vardagen, så minns den vilja till gemenskap, den kärlek till varandra och den aktning för varandra som ni känt i denna stund och som lett er hit. Gratulera! Tack. Då är ni gifta. Ja. Och en av er kan ta detta vigselbevis. Ja. Vi har hunnit så här plocka undan typ allting. Så här ser ut. Soffan är inne igen. Det där ska bara slängas. Tilda såg jag över här också, som hjälpte oss att plocka undan lite och sådant. Det är bara typ disken kvar. Vad tyckte du om gårdagen? Det var bra. Det var bra. Mat var fantastiskt god. Ja. Tror jag är jätteduktig. Tack. Det var lite stelt vigseln. Ja, det var sjukt stelt. Ska vi visa upp det? Ja, men det var trevligt sen efteråt. Och
Vi hade skitkul på kvällen sen också. Ja, vi gjorde en kinesisk smör. Men för oj, fan! Så det var skitkul. Vi hade jätteroligt. Oh. Nu ska vi bara chilla. Ja, vi är lite trötta idag. Mm. Vi ska bara lämna tillbaka lite bord och såna där grejer. Senare, men inte idag. Inte jag. Nej. Får inte köra bil idag. Nej. Alltså jag tog typ alltså, inga foto igår. Typ. Jag filmade inte så mycket heller. Så det var inte så här jättemycket som ni fick se. Men alltså ja, det fanns inte tid. Nej, det var fullt ös. Ja, det var verkligen fullt ös hela tiden. Det var det. Nu är vi gifta. Gifta? Ja. Här har fru Broberg Egonsson. Ja, så det får faktiskt vara allt för bröllopsvloggen. Och bröllopsvloggarna, för nu ska vi inte gifta oss flera gånger. Nej. Nu räcker det. Det hade jag vet inte om. Ja. Men ja, jag hoppas att ni har tyckt om den här vloggen och de andra bröllopsvloggarna. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa vlogg på min kanal. Hej då!